Og enn enn fyrir velkommen, og velkommen til dykkan dæsen som får suttje etter her sættene. Vi fann jo å få Raimund nyan, og han fyrir fortelja, han kan presentera seg sjálf han, hva han gjer daglig, og hva som kvar han her. Annars byrger han bare fylltja øyla vel vi, til som sagt, de kunne sitta spurningar at han da. Ja. Takk fyrir det, og dølda suttje sånn ekv. Även I kväll som du att vita fastatöka. Och jag hade vid lägga bara på inte väje. Det så är så att cirka fjärde kvarts bad och I hemmen hon värer abortera. Det sitter inte väl kommer det. Värer abortera ett la drype. Och då är det här att öliga allvarligt ävne och ett ävne som du öla positivt och gott hållde att det vart ihop. Här är det så statistiken är ju följer det såna som nu kan ärne till så tjuh här år för år och akkur då är det har vi hållt upp mot det trus med det så tror ju ärne det så är det näka lackre mitten tror ju 432 så man kan säga det att det är en gång den är positiv men det är statväck tror ju 432 för näck och I mig all det så tjuh nu kan ärne är det så 440 Sammanlagt är det 833 vapen. Jag kommer själv från en av mina som har byggt I färgen, Larvåg. Och I Larvåg hade det byggt om 800 folk. Så senast nu utan ärende, svär är fastighetökna I färgen, till som svärar till cirka Larvågs byggt. Hittar jag så efter aldrig någon, så suttar vi till att kanske onkel hälter att fastighetöka till särskilt något som kommer ut för gentil ganska under 15 eller koner I 45. Men det är alltså inte tillfälle. Flesta fastighetsdagarna är fram där vi kvinnor I medelåldre till så att höll ner på ett. Kanske mittlen 25-30 eller 24 är där flesta fastighetsdagarna är fram där. Den stora spurningen till er kvart snackar vi om här på ett. Är det här av fastor? Är det en människa? Eller är det här av fattklumpor? Eller akkurat annat än en människa? Hvis det ikke en menneske, så må man definere hva det så. Det så en fattklumpor, eller det en spinnevev, eller hva dette hvis det ikke en menneske? Og I min nærmere, det menneske, så måtte alt ikke innføre verste. Vi alt med å drape. Vi en tag med å drape, da taler ned om mordere, pedofiler og annet. Selv han skulle ikke drepes. Det en godt for fangsel, selv han skulle ikke drepes. Breivik, heller ikke drepes. Fangselgjerne, ikke drepes. Vi måter å drepe. Og tog en kjøpfølge, at taler vi om en menneske, ja, men så øyer vi vel ødler våre samt om, at selvvande skal jeg ta luttla og skyldige badene ikke drepes. Taler vi ikke om en menneske, men taler vi om et fått klump, ja, men så selvvande skal vi ha lov til å fjerne det. Efter jag spyr när kan efter om jag klipper mig neklarna eller om jag gör något annat fjärde något annat med min kropp som är min kropp. Och då är den stora spurningen är det en människa eller är det inte en människa? Och det här som jag rörde kommer nu och lägger jag det nu eller lägger jag kvällt nu. Först av mig som jag åker nu det att alla cellerna till mammorna är oss. Det här är samma DNA. Alla cellerna I batten är ojsne ojs. Det är ojsne det samma DNA. Men cellerna I mammorna och cellerna I batten har inte det samma DNA. Alltså batten har finnit ett annat DNA än mamman har. Det här tror jag på att vi tar sig om en nyttjande person, en nyttjande individ som inte är mamman men som är batten en nyttjande person. Blåtuban kan också gott för imist. Matten kan gott ha en blåtuba och mamman en ära blåtub. Det du också nu på att det en nödvändig person. Så en person kan inte ha en tvär blåtub. Jag har inte tvär blåtub. Jag har en blåtub. Så matten och mamman har en ära blåtuba. Det är att mamman I två stunden har tvär blåtub. Så tog det bara att vi tar som två människor och inte ett människa vid två med blåtyp. Helt när tog det så är Kina inte en gång tillsammans. Helt när tog det
Är det konefolk som ber en mannfolk? Eller en dronk? Och det här tar ju oss nu på att vi tar oss om två imisk individ och inte en individ eller en klump som är pastor och i mammorna utan att vara sitt egna individ. Jag också är faktiskt heldig i att fosterdöka är inte först och främst en spurning med den tryckvande och inte tryckvande. Det är att som sagt det Johanne är fostera människa, ja men så måste vi all gidja in för en vars mannaluf. Och är fostera inte människa, ja men kvart är det troblad. Så sjående kunde vi fjärna det kanske. Och tog jag den större spurningen är det människa eller inte. Och tog jag det inte att vara en värld i mitt land. Allt är tryckvande är fanatisk. Fyra då, men allt är mycket tryckvande. Tog jag också, men sjående kunde vi fjärna det. Tog jag vill snacka om mannaluf. Och det som inte är tryckvande gänga så sannliga ösne in för att vara mannaluf. Så tog jag undrar det med och i färgen och där vi sätter upp en sån spurning anså att det är tryckvande mot dem inte tryckvande. Men Bibeln säger ösne några ting om detta. Och tog jag att jag kommer att ha några av de ting som Bibeln säger. Men jag lär inte grunda mina nyheter och bära av det som Bibeln säger. Tog lackna vissenden säger ösne näka. Och lackna vissenden och stanna på att sitta samma som Bibeln. Yes. Men som sagt, så att det är färgen av Bibeln och ösne. Och jag lär börja vid Jeremia. Här ska jag läsa. Av vår enda mynda i till Mörlöve kände jag det. Av vår enda komst av Mörlöfänche halkade jag det. Till det var profet Tjauana har jag sett det. Så Gud säger att han kände han av den mynda i Mörlöve och han halkade hans profet av när han kom ut av Mörlöfänche. Vi läser den nästa bibelversen. Och Jesaja 24 säger Djeve mig mjöv till åtta kökar. Lyja med till fjärlagt och tjauer. Allt från mauer lyve hever Herren kallat mig. Nämnt med navne avor än eva fötter. Så för att det är Salman, hon är inte trädd. Att du har nöjre mina görst hever med vav i mauer lyv. Ett här lovet jag inte fått en hopp det var skaptor. Inte fått värsten gero. Och Salman fullväl till vajt. Och så att affären är lyckas det att jag stäcker lysen omkring vi. Det här är ta i arden Jesus är fötter. Ta mötas Maria och Elisabeth. Maria är på vägen vid Jesus. Och Elisabeth är på vägen vid Hannes Döbern. Så läser vi. Men i hesen dövon får Maria oss det. Och fära i skundesliga till fjällabygdnar. Till en bygd i Judeo. Och hon kom in vid hus till Zacharias. Och hälsa Elisabeth. Och den bär så att uttog att Elisabeth hörde hälsan Maria ta spalte bororen och i mörlöv i henne. Alltså, Maria möter Elisabeth. Jesus är bara tar en tuschpunkt. Kanske vara, jag vet inte, det tror jag man är i boken. Och Johannes bara tar en tuschpunkt. Kanske vara 6 månader i boken. Men tar er bara två foster på tarvan. Torspunkt har bara två budsen. Ta och Elisabeth möter Maria. Så för Johannes Döparen att spela i budsen. Tog att han möter Jesus. Frälsar hemsens. Och så spyr jag spurning. Är det här människa? Eller är det här fötklumpar? Hvordan kan en fötklumpar spela i budsen tog han möter en öron fötklump? Och i mina nerver är det här ena dömer om att det är människor vi snackar om. Johannes Döparen var långt och till, tog kunde han spela. Och Jesus var långt och till och tog varta att Johannes Döparen fäcknade just och för att spela ta Elisabeth mötte Maria, ta Johannes mötte Jesus. Så färdar vi bort från Bibeln och hittar efter öron argument om. Först den här mynd, det här är så att baden tar det er 6 veckor i Mörlöve. Vi kan pröva hitta efter det om vi känner näka attor av människa träckon. Ej, hattene,
Ja, hånden, så vi er. Jeg hadde vidt alt å søtja at her menneske. Vi får vi gjøre. Her det 8 veker. Her det så et brått, et petti av bøylet av en tatt i 9 veker. 11 veker til søtja at bøppene er ordentlig kommer i 11 veker. Vi vet ikke at noen ting som hentet er en 12 veker, så kan barnet kjenne på noe. Det er så løsner at i omkron London det så menneskeslig at det nå melder til at det er barnet ved å drepe, så det er rett at gjøre dem om på noe stedlande medisin. Så løsner at uttøy at det er krosjt, at det ikke kjenner på noe. Det vil si at jeg vil melde til et skår av andre melde til at fostre fjær på innom medisin er en taverer tids. Så øyne til som 4 fosterdøkker vil kjenne at badene kjenner på innom. Og tog det melde til at jeg var døy på innom medisin. Det kan åpne og lukke en jo henter langt i nødvendig vik. Neklene blir vokset av badene noen långt och i 19 vik. Fingrarna börjar bli formast. Barnet pissar. Och i 11 vik. Barnet kan ha anledning att trycka och smil. Och lacknarna kan långt nu. Arne 12 vik och ha avbändning om kachin talande om. Men så hittar jag till lågen och det är så långt någon. Så är lågen är öde imiskar. Orlandet som är det strängaste är Bärslöv för att bjärka löve. Hvis mamman, livet til mammen vanta. Frakland og Spania, Tyskland, 12 viker. Italia, 13 viker. Australia, Imest. England, 24. USA, 26. Danmark, 14, 12. Og så skal det ha løft. Og i fyrjun det 16. Men til skal vi ha løft fra lakna og ser lakna. Og i England og USA det begynt å snakke om at 24 og 26 for høyt. Så jeg har dømer på bøten som har overlivet inngrien til. Jeg kommer ha dømer på 17 i talen. Takk at jeg har dømer på bøten som overlivet under 26 vik. Og samståndes fremmede fosterdøkker i 26 vik. Så nu börjar jag diskutera om det kanske skulle bröta till dömes 22 eller något annat. Men det snackar om att lacka det. Men så är det en spårning som jag har sett. Vissa lacknavisenden är sant för dem att det här inte är en människa, men det här är något annat än en människa. Och i en av som viket hela skiftet det fra å være ikke menneske til å være menneske. Hvor det ikke lykke at det lånt? Hvis lakene sier at du tølte viko, ta det ikke langt fastklumper, ta blod av menneske. Hvor det så 13 i Italia? 16 i Førjon og 26 i USA. Hvor det imest fra land til land? I Australien det enda imest fra stat til stat. Hvis det lakner vi synden, er samført om når skiftet fra ikke menneske til menneske henter. Og skiftet så ut i det kommer ut, etter at det folket ikke, ja, men hva så vi en bad som var født for tullet? Blir det ikke menneske, for det er ganske tverviger at det er født, hvis det er født for tullet? Etter når et helan om en menneske, när är talan om rätten? Jag kommer lära något här. Bötterna kan också gott hålla för öjrarna. Dröjma. Följa nämnde Johanne. Det här är det yngsta bötterna som Eva är dom. Hon har fött i 21 veckor och 6 dagar. Alltså åren 22 veckor. Och det här är åren, här på en ärda, och i Bär i England, USA och Wales, löft att det kan få sig dök. Och jag är inte om 22 veckor. Amelia Taylor, vi är 23 för skram. Hon var 24 cm lång, då hon blev född. Vi såg att jag bodde där ner. Hon blev
välskapt. Och här så har jag bodat av henne. Ta henne och bli en allutsyntor störst. Och ett annat konkret döme. Trish Witzer, hon var vid baden. Och i en kanning i 18 vik funnit ett häv att hälan var man gent. De funnit häv att baden var sjuk, att genten var sjuk och hon kom ner vana genka. Och de fick bjöa att jag kan fasta dök. De tog inte häv. Och så valde de ta i 18 vik att ge baden någon navn. De tog i grund av det inte tog häv att jag kan fasta dök. Vär tog jag kjalt om genten inte kommer genka som är stadig av människa. Och för det att man hjälpa sig till att täcka av fosterdöka så gav de fosterna navn och långt ta och i 18 vik fick fosterna navn Sara Marie. Det finns så bjöden en nödjoperation som det inte ordentligt visste om för att rikka men den operationen kunde ha visat att jäntan kom att gänka. Det tog av operationen och operationen blev fram till 18 vik och här så är bojlet från operationen. Så i 21 vika ser ärmeren och en foster ödfören och häsa fosterna och häsa jäntorna Sara Marie så snar här ut. Och han tog faktiskt om. Han lackade sig att badna faktiskt klämma i eller så. Det är flott i fingren och klämma i om fingren sån. Och så är det att spårningren. Tås har vi dumma människa här eller tås har vi dumma och annan än en människa. Jag så tror att vi har definierat vad det andra ska vara. Och då säger vad annat det skulle vara. Och i munnen är vi samförd om att det är människa. Men trots att de är människa eller trots att de är något annat än en människa. En professor i Harvard universitet och ett av mest anerkända universitet i världen undervisar i medicinska personen obegrund professor. Hon säger det är vissendaliga rätt att säga att löve känner människa börjar vid cheating. Och vi trycker färdigt ut att spyrja lackna vissendna, professorer och så vidare. Så det är inte näkver som säger att talan inte är med människa. Kjolt, löjaren, öjaren är det största Fosterdöka klinikken i Amerika har en rättarskälle sagt i en undra rättarmåle är självande er talan och människor. Men vi väljer att skilja oss över dig och vi sitter dig. Det säger han och inte. Annor tackar avgörna. Hvis vi prövar hitta efter några av dem svörst och tänker någon rävlig och tänker någon upp och tjocka sövna. Så avgör du kvitt människa är svörst människa. Det var inte ordentlig människa. Det var inte fulltgild människa. Det var minne klok, minne värld. Det var slaver. Det är inte rättender. Det var svörst. Men hver som avgör det var det kvitt. Men avgör du är kvinnor inte skulle ha rättender. Det skulle inte stämma. Det skulle inte öja gör, det skulle inte hettar, det skulle inte hettar. Men kvar var det som avgjorde att kvinnor inte skulle ha rätten och att kvinnor inte var fullt värt där? Det var männen. Nazister avgjorde att livet av göden var meningslöst. Det var inte fullt till de människor. Tar kom man gott repa. Tar var bara göder. Kvar att säga det? Det var inte göden. Det var nazister. Och nu gör vi näka det samma. Nu avgör vi ett större människor att lydliga människor de kan man gott dräpa hvis det är till livet till någon större lättar. Lydliga människor de är inte värliga människor. Lydliga människor de kunde vi gott skilja någon av vi dräpa hvis det är till åkara stora livet till någon större lättare komfortablar. Tei är inte vilja lycka väl. Tei betyder inte lycka väl. Tei är bara lydel. Så tei kunde vi gott lycka som bara dräpa. I halvdet till näka är det rävligaste som gång fyrs i hymnen där. Och er vån är att om några år så kommer efterkommande till åkon
at sia og kvært vært ikke rævelig. Kvært hoksa av ditt fire dykkon at drepa bøten bare at det var løytel. At drepa fjøra kvart menneska största folkadrapet i heimen og nek ikke samanbæra ved Syria eller Pol Pot eller Hitler. Största folkadrapet i heimen og 11. september kvante i Amerika. Og til at drepa er bare at vi kan gjøre liv i åkken øron nekv, behageligere, lettere, bedre. Jeg vågner at ettertøyen for jeg ryster på høttet og sier, altså, visste det ikke bedre, jeg husker det fire dykken, men godt vi nå har kommet en ære støv. På samme måte så vidt husker jeg nå at det godt at det sverste i det har rett under. Det godt at kvinner i det har rett under. Det godt at jøder i det ikke vil ha tøyntur. Vi ser ikke i det som har hendt, men kastet samtidig som det gledes om vi nå vidare bättre. Scott Klusendorf, han säger så här. Är du en hatt avgörande fyra om du är så människa eller inte? Är en dvärkor lika gott människa, lika näka människa som är? Är en baby lika näka människa? När blir jag människa? Är du människa där det är 15 centimeter, 25, halva meter, en meter? Eller är det hatten som diskvalificerar foster till våra människor? Kvärt är det som diskvalificerar fosterna till våra kattla? Eller till våra respektera och behandla som människa? Är hatt avgörande för dig om du är människa? Är utveckling avgörande för dig om du är människa? Och 25 år gammal är typiskt klokare och starkare än 20 år gammal. Och 20 år gammal har inte varit jag på universiteten och är mindre utvecklad fysiskt. Är han som bara hållt människa? Är en 20 år gammal eller 5 år gammal hållt 30% människa? Och är 100% människa? Har utveckling avgörande tydning för att definiera som människa? Är det utvecklingen som diskvalificerar fosterne til å være menneske og til å få retten til. Er omkvarvet avgjørende? Nå er vi inne og gjennom hus. Hvis vi følger en kyrkje, hvis vi følger tom, er vi så ikke menneske langt. Er det stedet vi befinner oss i, avgjørende fire, om vi kunne redefinere det som menneske og ditt. Selv om det er ditt, ja. Men er det det som diskvalifiserer fosterne? Är det att det är innanför bogen eller utanför bogen? Är det det steg som är avgörande fyra när och om att människa är en människa eller inte? Är det uthuj att det flyter steg att det blir till en människa? Är det det som är avgörande definitionen fyra när en människa blir människa? Är av hängighet det som avgör fyra om du är människa eller inte människa. Folk som har Alzheimers eller Down syndrom är av hängighet av plejo mer än kanske några annars. Är det här inte människa då är av hängighet av rökt. Egentligen är en nyföringar som är kommande tom han är östning av hängighet av rökt. Han är östning av hängighet av hjälp från mamma sin. Är han inte människa tog att han brukar för hjälp. Tog att han av hänger av en ors. Är av hänger det här som diskvalificerar fostret till att göra människa. Eller kvärt är det som ger att hette här sjående. Det som diskvalificerar hette är att det är plastik. Men kvärt är det som diskvalificerar att foster är av människa. Kvärt är det som ger att det inte för rätten till. Kan är det som ger att vi annor halta att vi kör igång bara fjärna det, drepa det, som det passar sig åkon så att åkara liv kan just lättare, bättre och rikare. Men jag resa hon säger hvis du inte vill häva ditt avfödda baden kom till min vittig.
Jeg skal takke meg av deg, eller vidt, søsterne skulle takke meg av deg, og vi skulle finne et annet hjem til det. Øyne fyrt, og fyrt jeg heter, ta hei, etter søsterne kommer over til Reso, retta 3000 bøttene, og inntil jeg kan kotte øyne. Vi er sier at hvis tid ikke vil takke deg, eller har mulighet til å takke deg av deg av bøttene, ikke drepe deg. Kom på åkken vidt. Velöken tan är Samson som du flöjde som kanske inte har möjlighet att få sin böten, inte har möjlighet att få sin böten, så är det ösna flöjde som är badless. Det är ösna flöjde som inte är adopterad. Och det var det som hon visste jag här på. Att vi måste inte drepa det. Hvis du inte klarar det, fullskilligt, gev åkken det. Och så ska vi finna hem till det. Mör Teresa, hon säger östnede här, jag läser det lite upp. I halde jag störst i öjlättjärn av frie och i det är fastatöka. Tutera krutsch med badnen. Och ett bönlös mår är en skyldig om badne. Drype av själva mammanne. Om vi gavtäck att en mamma kan drepa när egna badn, hur skulle vi så fortälla öron att hej inte skulle drepa någon annan? Hur skulle vi samföra en kvinna till att äka fastatöka? Som alltid mot samtförarna vid kärlöga. Och minna och själv vi är kärlöga märker att sinna att geva till det följst. Jesus gav ändå hans liv och kärlöga till oss. Så mamman som omvuxna fostrat oss ska vara hjälp till att älska. Det märker att geva till det följst. Vi händer att alla någon eller när frutöj är respektera livet även när abatten. Pappen, hvor han så må øyne djeva til det følest. Vi forstår dere å lære mammaen ikke å elske, men dreper henne egna baden for å løse sine trobløkker. Og vi forstår dere å være pappen fortalt dere at hun har lyst ikke til å nekla arbeide til badene som han har sett i verden. Det er sannolikt at pappen sitter en ære kvinne i samme trobløkker søttene. Så forstår dere for å bære til flere forstår dere. Och vårt land som gav dig och fasta döcker lär inte följtsin att älska men att bruka härskap till att få dig att vilja framtan. Tui är till den största öjläggaren av kärlega och frie är fasta döcker. När man snackar om fasta döcker så kan det göra som att lägga ner efter mammorna och kanske lite pappa släppa undan till öjla för kärst. Men värdlöggen är till att mamman teker avgörna ensamhet. Hvis pappen ikke fastet dere og mammaen ikke, så vil det ikke fastet dere. Hvis mamma vil fastet dere og pappen ikke, men mamma er den som avgjør det. Da det er sagt, så er det nekve papper som har kort mammaene og ut her rævlig støv at velge fastet dere. Og da er det nekve papper som har vært utrolig avbredes og forkjørst et, og som har fått med et skilt och du är utgörande så mamman tar en samhäll. Så undan arbetet är det inte att släppa, men det är stadigt mamman är som tar utgörande. Ronald Reagan, han säger inte förnuftigt ting. Han säger med landa, jag har lagt till märkes att öd som är fyra fasta döka, långa är det fött. Och han säger också, fasta töka, säkert det är löjvig av upp till 1,5 miljoner avfattade bötter om året i USA. Människor att den där lågava, som gör ändå hälsan, för ena affär över att vi tittar i kongressen. Och EU till må inte kvila till det händer. Utan så att det kan präckfast att det avfattade bötterna inte är människa, må vi välja till rätt händer. Och det är pura samt av inom. Så länge som det inte är präckva är foster inte människa. Så öja vid är lärta Ivan komma människan komma löven till gåvar. Komma ut det här stövå att det är präckva att det är inte människa att det är också andra människa så är stövarna någon. Men så länge som man inte präcker för fyra är att talan inte är människa så öjar vi att bergast fyra
är värja löv. Kvinnoratten. Ofta har vi sagt att kvinnor måste släppa råa i vår egna kropp. Och här har vi hoa säger för det första. Är det händer av kropp? Eller är det en annan kropp? Är ett nytt liv i händer av kroppen? Är det att ha långt händer av kroppen som är över ifr? Eller är det kroppen hon tjabbatnen hon? Är påstående att en kvinna uppe av vägen här är det då två kroppar, två mannaliv, en bad och en mamma. Och tog er badni inte pastor av henne av kroppen, men tror en nutje kropp. Så när man säger att kvinnan ska röra egna kroppen, så kan det gott täcka fullt under ut hur sättning inte någon. Själv ska kvinnan röra egna kropp. Men hon ska inte röra över kroppen någon till badni och köna, som i lötene är i bursen och köna. Det här livet har hon inte rädd av. För det här om det är här på ett. Men som sagt, ofta har vi sagt att kvinnan ska röra egna kropp. Om det är 20 jenter i följande morgon släpper inte råa i vår syn och kropp. Där vera drippnar och emot det tar det vilja kan man säga. Tandböttgrön i USA har flest i fyra fruar fastighetsdöka är manfolk och mellan 20 och 45 år. Som bara släppa livet ut sina lister, sina gentor, gärna det som har hot till och släppa undan att jag går öppet att ta en filtron som kommer att han. Och i Kina är två tryngar av fötten bötten dröntjer. Två tryngar. Men bara en tryngar är gentor. Kvöj till gentorna vill jag drippna med Olof. Och i India är det uppåt värre. Fortsatt ökar öka månande och möjliga till mammorna att få dejliga tjocker så som i min skrappamån. Somma mammor kunde inte få flera böten efter att ha framtidna fortsatt ökar. Så kanske det är att det är 18-20 år gamla där kan ha fortsatt ökar. Ta det är 22-25 år gamla inte få i böten ber det inte till vägna där fortsatt ökarna som där tog. Möjliga för att efterfylltande böten görs allvarliga tjock eller dotcha ökest vi ökest månande efter att han är framtiden har fastat ök. Åtta veckor efter fastat ökna enkla långa ögnet 100% sin ökest. Flöjer en 40% av kvinnorna som kan fastat ök och enkla där 17 lönen. Det är kanningar gör det i Amerika ska inte kunna säga om det är galdande i färgenösen. Fler än 40% enkla fastadökna sötten i löven. Så man ger kvinnan i en möjliga så man kan ska ut i desperata stövna som man rör på i gläfisch. Ut i lötene. Men fler än 40% av kvinnan vill ha sötten i löven enkla. Och vill ha sötten i löven det här sötten i löven vill glädja för om där omgående finkot har möjliga. Så är det en 40% av tajmon som täcker fasta dökna. Och tog är den bjattna tjänaste att geva till han möjligen som det visste till är så nekvar kom att enkla. Ett av tajmon argumenten som ofta har brukt om fasta dökna till är att ta en kvinna vid nejtiden tar man självande ha möjligen till att skilja sig av till vattnet som vi ser vattnet vid gitt i nejtökna. Och om man säger att det här var en etik som man vill näka det realiska som näkande uppfinns och jag kan släcka sitta mina stövna självant. Och då kan man säga att det är nämnt att här att säga till som omgång de har upplevt det och omgång de kommer uppleva det det är nämnt att här att säga att ösen till bötnen är människa. Ösen till vädjuden av etik är människa. Och det kan vara att det är nämnt att mer att säga till inte har utfört. Men det var inte det flesta av åkerna inne här vi inte blir utfört. Och tog kunde jag höra inne och också har hukt på men kvärt säga så till här kvinnorna som här var vi utfört. Och man kan kalla näkrans härföring innanför akkurat här
at øye baden at han blir på veien av en nøytøkko. Som har hatt her kvinnerne som har vært utført til radio henting. Hva sier jeg så til her? Til her som vet hva det snakker om. Han kan ikke gå og sa vurste at her kvinnerne som tok og fosterdøkken og vekkene av nøytøkko vurste er mest som atler en kraut. Og fløyre 0,5% av tøymen kvinnerne melder ikke øren offren til at jeg kan fosterdøkken. Så tær som har varit i tyst över att här blev på vägen jökna nätöka. Flöjer av 50% av tajman säga kämmer to i tyst över att du blev på vägen av den nätöka. Inte där jag fasta dök. Och tär vita vad det snack om. Och så hittar jag hinna bulten om tär som valde att behalda badne. Nu kom det ikke på her, det gikk jeg her ikke. Men og jeg tog i bølgen om, som valgte jeg å behalde badene. Her enkla jeg åndkjønta. Og jeg så kan jeg ikke nedbønt. Åndkjøn som jeg behilde seg baden, at når jeg nøyte ikke, sier nøkere av skjøttene, at hun enkla jeg at hun ikke tok fastet ikke. Og at du her bønt, malte her øsne til, att behalda badne om för att komma i så rävlig stövn. Så de som känner till det, de säger i ödeförån, inte dräpa, heller inte om badne vill gita om det så rävlig om stövn. Vi sitter i nökron så att stickorna trät. Flöjer av 50% av kvinnorna i USA sett då att det inte är att finna några upplysningar om det är utgärd att åka. Flöjde en 40% sett då att det är nejvann att tycka fasta döka om det var uppmuntrare av öron och råkna lacknån. Och här känner jag ösning för en dömer och på kvinnor som har varit uppmuntrare av lacknån. Ja, men du är så ung. Ja, men du är utgift. Ja, men du är under obyggvink. Och det här blev spurtar etjejar til, uppmuntrajar, rådgivnar til att det är ötvån fälta sådär till han möjligan är jag men till nämnt att skilja sig av detta. Och tror ju först procent så att då att det här på att det här du inte tycker att det är avgörna visst här hade du finnit mer stål från sin närmast. Hvis det er en spekland her i Stoladøymon, så vil det 3% ikke tykje fast av døk. Og et annet argument som ofte har vært brukt, det er at bøten som ber brek, at her man gjør en nakkakanning og finner til at bøtene ber brek, at ta er fast av døk i orden. Hva sier jeg så til deg som er utøst døvende? Hva sier jeg mammer ert bøtnen som ber brek. Rittøvendren Randy Alcorn beskriver bok om et evne. Han har spurt kanna fellesskaper i USA er foreldren av bøtnen som ber brek. Og ånden fellesskaper som han var om ganger innfyr fastadøk og ganger innfyr fjerne bøtnen vi brek. Og jeg vil også se halvtid nesten at det første fellet jeg med at det er breket og har meldet ut at en ikke takker faste døk og vekna til at bøttene blir brek. Til selvvande har bøttene blir brek øsne retten til liv. Selvvande er det ikke noe grunn å skjelge seg av i. Og at du her, man kan si, nevnt at her å si, to øyne gang bøtt, du var ikke skulle streve det er at øyne bøtt som ber brek. Og det passer. Jeg vet ikke hvor strav det er å gjøre bad som ber brek. Men det er mammene at ha en bad noen som å gjøre, det er mammene som å gjøre bad som ber brek. Det er sida ikke drepa bad som ber brek. Og det er videre jeg snakker om. Og i USA er det 1,3 millioner familier som ikke er atle gjør bad. Og sånn er det ikke røyre at jeg har bad som ber brek. Og i førjon er det mer fortalt at allmannastovan
hei en løsning og bløv noen om at førespaten skulle bortadopteres om det var nok familie i førjen som ville atleie det. Og minnes med rett var det 200 familier i førjen som bjøde seg fram til at atleie baden. Jeg kjente opp her som bjøde seg fram som ikke fikk det, og så var det utrolig skuffet kjett herma for herma om at jeg ikke fikk det. Men 200 familier bjøde seg fram til at atleie baden foreldre. Så trobeløgjen ikke større enn så at det og øsne nekv som gjerne vilja takke bøttene til sin. Når fastet dere i orden? Da mamman lustfanda, blåskjemt, neidøkka, mamman blir brek, bøttene blir brek, åndelig mamma, fjæla seks og en tjonarband, bøttene skoft kjinn, karriere, penger, ubyggving. När är det och gör det? Vi står och kommer här till att du är öppen för det att foster möjliga är en människa. Så vill jag innerliga höjda åt det om att leta Ivan komma batten under gåar. Om att du så länge som du inte är samförd om att du inte är en människa väljer att välja liv. Och så till alla skönast. Grundligen vi täcker fram även om fastighetsdöka är inte för att geva ödlund höjman som har fram fastighetsdöka ringa samvetsk. Jag säger ju att det var 833 uppe som var fastighetsdöken i förrjön det sista nu i januari. Att träta och inte känns av Engelbollen, att träta och känns av det som föräldrar Danmarkar. Så täller er väl hackren heter, eller att det som registrerar mot näka Anna. Så täller er näka hackren heter. Så det är näka förskar för föräldrar som häva till att första dök. Enda målet till åkon är inte att hej skulle få ringa samvetsgå för det som det har gjort. Vi läser på utne, om vi gjort det synd och nockare, ta er hand god, ta er hand trofastor, och han är rättvisor, så att han fyrer och synd och nockare, och rönsar och från alla är rättvis. David, dräpp, blev fyrtjuven och brukter av god. Moses, dräpp, blev fyrtjuven, blev brukter av god. Paulus var vitla stöjna, blev fyrtjuven, blev brukt av god. Det här betyder att vi ska vara ut att dräpa för att vi har brukt av god och det god brukt av östnäck som inte drar på. Men god kan fyrtjöva och han kan fyrtjöva så fullkomliga och rönsa så fullkomliga att det är som om att han kan göra hänt. Jag vet er att vaska är kvid som snö. Och då skulle vi veta det är det anker här som har varit utfyrd så skulle vi veta det att det kan vara fyrtjöva. Och det vill vi ha fyrtjöve under färsla hans herra. Och byr om fyrtjöving. Gjötta dina synder. Och lätt er handla rensat. Och så kan du ganska bruka tog en erfäring till att avvara ånor och magera det sam. Det är det som vi vill. Vi vill ju inte tala dem eller tala misstresste ner i det som har varit utfört. Men vi vill ju förebygga att det händer attr. Det är det som är ändamål. Amen. Så håll det över huvudet till spurningar. Jag vet inte om jag ska ta ord i öron. Så du kom in där redan, Nick. Du säger till dömes att du säger om Alzheimer, Down syndrom, att de har bruk för hjälp. Och samma som att partnerna har bruk för hjälp. Men hvis vi lukkar gjerra, med jeg synder kaldan og kyniskan, altså hvis foreldrene får vita ut Høltevik av vattnet at det her virrer menningar tærna og tæ. For omgå at jeg klarar, så det er alla helst omgå at jeg bløva til at kunne gjerra det samme som vit. Hvis jeg nu ser gjerra med nokså kaldan og kyniskan, er det så ikke bare bedre for vattnet at det ikke slipper liva? Och så kunde jag också med Josh med Luka kallade kvinnskan. Jag visste nu att barnet blev multihandikappa och tältade oss.
Ta lever 11 år normalt, og i 12 år kommer de ut fra en ferslevann og et landet, og blir, kommer til en rotlostjavlig av et landet. Skal vi så bare fjerne det, er det så bedre at det bare dør heller enn å leve. Vel svære. Det er kanskje mer en spørning. Så dere kommer alltid inn at andre lige. Nå, vi som tryggvande, vi kan jo fra alle de fleste og om kan ikke innføre første døkker. Men jeg tar spørre lykke som hva er dere og arbeid? Vi som kanskje stand 8-4. Hva kunne vi gjøre for at bøte 4 er snær? Jeg tror vi har en grunn til at hele lakka for å holde trusjen i det tredje vår rådgjøving, opplysning. Jeg tror vi at jeg har arbeid som provider vi gjørst, gjør mån. Og jeg tror vi at vi er framhaldende øye at kunna om det, rådje var upplysa och få boskapen ut. Jag tycker vi verkligen att jag hade att särken är varje man och liv är så gå och så klar och så gröj att jag vant jag näck folk som gick in för att jag har fastat öka det är ganska tog att jag angående jag har sett sig nog väl normalt. Jag vant jag vill se folk sätta sig djupt in i malet så vant jeg det fleste er med deg. Og så trykker vi at vi vil opplyse, vi vil kunne, vi vil be, og vi vil greie folk fra og så videre. Trykker vi at vi kunne være vidt til å få at han bådskapen ut er selvvandet og gjør det være mannaløy. Så jeg trykker vi at vi som trykker vandet i øyne, at alle vi som er med deg at drepe, og gjør att kunna om bägen för att göra skolaklassen arbetsplatsen är stannar kunna om löve mannavir och avärja mannalöv. Och jag tycker verkligen att boskap som sagt han är kristallklart öja utlever med det som är mina fätan. Ja, tack för det. Nackar som är spårningen så att hver kan så si at vi er en kvinne som hever til ikke fastertøke, men som engrada. Og da også er jeg innenfor, altså nå også er jeg akkurat innenfor samkomne, men eisende 8-4, ja. Nå snakker jeg om 4 djeving og gjerne, og nå også er det lykke at hun går til å si akkurat, lykke som, hvis man sier innenfor samkomne, som ordentlig sitter og hører ikke av deg. Jeg tror ikke vi nekker det rævlig som man kommer ut for det. Det är kanske det här att man täcker en fasta döka och i en desperatare ströv här man inte sa någon annan utväg. Och så har ni då ju någon kommit till det här samföringen att tala en värme människa och i här vi vill dripa och nu har jag bara när vi tjejer och gammalt eller ett landa. Och som det blev sagt till Johanne att det inte bara åter framkommer att det är så att han är östne in i samkommon. Och här vill jag säga att god kan og vil fyrtjøve. Vi har sånne dømer og på så rævlige hendinger i bøyplene. Her god rønser 100%. Fyrtjøver 100%. Og gjør åken høve til nødja børjan. David, han fram til hår og mår. Stjål kona, sender mannen i fremst av dødja. Hår og mår. Og ble fyrtjøven. Er med et Guds hjerte. God kan og vil fyrtjøve og rønse. Det er tog Jesus døde Golgata. Det var fire okkara synder. Det er store, det er små, det er kjennelige, det er okjennelige, det er rævelige, og det er okkara egen ikke så store. Jesus døde Golgata fire akkurat okkara synder. Og tog er ikke meningen av folk som har vært utvist som rævelige og har tidligere så rævelige avgjør at de nå bara skulle lägga sig att gråta och ganska dödja. Det är absolut inte Guds vilja vid taimon. Guds vilja vid taimon är att det är mötaka Guds fyrtjöving. Och att det är så gärna livet livet hans här vilja framöter och inte attröter. Så är det också som är utfrihetsna är inte ge upp. Men färdig god, fa fyrtjöving, lät Jesus rönsa det og halt så fram. Og jeg vil også si at jeg fær til rådgjøving, fær til salarøkt, tja til noen hyra preste,
fær til salarliga professionella hjelp tja tøymon salarfrøyngon og anna. Takk om møte til hjelp som bæger professionella folk og som god og som hyrar og andre samkomne kunne gjev. Ikke bæra den samvallar. Takk for. Ja, nek. Så etter som jeg lær skiltet der, så det pura frukt i Hollande, halt opp til, ja, det en fyre, og det en kvinne som ganger, og tyve tog, så øsne, halt forboi nødgjene av mannen, hvis det er i Hollande. Og i førjen det så at en kvinne kan fælde dammarskar, men fastetøkene i førjen øljene, fru på tammaten efter upp till 16 vecka och man ska ha en underskrift från en lakna och en särlakna. Och den där lakna som säger att jag sätter mig inte som domare i världens ner, kvinnan ska röra ägna kroppen och tog sig att det allt och ja. Och det är också några särlakna som säger det samma. Så först att lära rätta laknan och den rätta särlaknan, ja, men så är det egentligen fru fastetöka färgen. Tog att det krävs för underskrifter och nöker geva underskrift alltid. Så i färgen är det nästan, kan man säga, fru upp till 16 veckor och här vi fruare än till dömes Danmark och Nekon och långt. Sverige och Italien. Tog att det nästan är fru upp till 16 veckor. I färgen här standar några regler för när det löft, löv med löv, och mamman breka här stannar några ting när det löft, men så är åtta den punkten någon är där mamman inte förväntar sig rabatt någon och till punkten kan budgetast som man vill så lösnar att under till punkten kunde nästan alla grundjävningar köras så först att rätta laknan och rätta särlaknan eller ska ju va akkurat man vill vänta så först då allt då till östet du vill ta va och då har vi nästan fruar fastöklo en neck on the London mock. Men så kan det också komma att anka lackna som öle ofta vill se nöj. Så det är annan bak från kan lackna man vill affära till. Ja, som är skilt att lära någon så kan en kvinna till återkorspunkt fäll Danmarkar och få fastöka fram till Danmark skjalt över härste förrän, ja. Men jag är också säker på att så vill det till alla kanske vara lackare än förut det var ett lätt. Så hade jag vid Gevar Raimond Langård ett stora hånd. Ja, tusen tack för det. Det var ordentligt gott. Fantastiska vars på Jösa det är. Så det är också allvarsamt det är. Ja, det var tacka dig Raimond för att du är här och tacka för att du vill vara här ikväll. Tacka Iktos för att du vill vara här. Och Arne Färra så kunde du ganska lycka stäcka och äta en kaffemån eller kak eller kvätt här. Och annars är det för om man gör ni här som så jag provider här en utland bas här nere. Här kunde du få Amis material och få mer av vid om även om du vill. Så ja, vi tackar för Jakon. Amen.